Det här företaget har på ett kraftfullt sätt marknadsfört sin verksamhet både till privatpersoner och företag. Dels genom traditionell tidningsannonsering på den lokala marknaden, men även via digital annonsering, ett aktivt deltagande vid lokala mässor med mera. Logotypens färg går som en röd tråd i allt material. Från husmattor till container. Ett väldigt framåtställande synsätt på marknadsföring och ett aktivt deltagande i detsamma präglar hela verksamheten. MLT, Mellansvenska logistiktransporten. Det var så här att min fru sa så här ett tag att har du tänkt på att ta? Nej, så jag kommer inte att vinna. Hon brukar alltid ha rätt, även idag. Hon trodde att jag skulle vinna. Tack dotter. Det är så här att jag är otroligt ödmjuk över det här priset. Och ni ska veta det som ni såg på filmen. Jag har 3 transportledare. Jag lovar jättemycket och de får fixa problemen. Som säljare som jag är och marknadsansvarig så det är jättelätt. Jag lovar guld och gröna skogar. Och sen så säger jag, men har inte transportledaren fixat det då? Säger jag. Och då har jag 3 jätteduktiga som jag tror att ni såg på filmen. Jag såg inte den själv nu när de visade den. Men jag är otroligt ödmjuk över det här priset. Jag är otroligt stolt. Jag kan nog stå här i hela kvällen. Som säljare